snyggt inmottat. Ja, precis. Nej, men försökte väl. Han är ju lite speciell i stilen, så körde väl lite på säkerhet. Jag tycker vi hade mycket krafter kvar, men ville väl inte köra någon onödig galopp. Jag förstår det. Det här med att vara speciell i stilen, kan du förklara lite mer? Svårt att säga, för det är liksom, han har lite rörelsestörning utan att det är svårt att sätta fingret på exakt vad det är liksom. Han går lite tajt och så är det lite små rulligan på samma gång, så att han är lite, inte helt hundra travmässigt, men stark i alla fall. Kändes det bra under loppet ändå, eller? Ja, han kändes väldigt stark och fin hela vägen. Jag kände att han hade mycket att köra med. Och ett glatt ägargäng och en glad tränare. Bra tränarjobb, va? Ja, men det tycker jag. Jag har fått hästen väldigt stark och fin. Jag tycker det känns som hästen är under utveckling, så det blir spännande att följa. Är du involverad något i träningen själv? Ja, det är lite grann, men jag sköter det mesta själv. Men jag tycker det har gjort bra jobb med hästen. Stort grattis. Tack så bra. Ska vi ta något ord med Susanne också? Det tycker jag. Ja, berätta lite om jobbet med den här. Ja, det är lätt med fina hästar. Vad säger du? Det är lätt med fina hästar. Ja, det är så. Ja, men han gör mycket själv och vi har fått... Ja, jag vet inte. Han trivs och vi trivs med honom. Ja, vad har du tyckt om utvecklingen de här sista starterna? Nej, men alltså... Det har ju känt som att han är bra. Sen kanske är det överraskat ändå. Jag trodde att han skulle vara bra, men att kanske om ett par starter... Tränarlistan nu är ju än så länge ganska kort. Kommer den att växa? Nej, alltså jag tycker jag trivs så här. Jag har en bra vardag och trivs med hästarna. Njut av det här, så stort grattis. Tack.